Automatisk pulverfyllningslinje för kaffe, kokosnötpulver. UV-tomburkrengöringsmaskin med ultraviolett sterilisering och dammblåsning och rengöring är integrerade. Automatisk skruvmatning och fyllning av skruvfyllningsmaskin, hög precision och stabil drift. Automatisk tätningsmaskin, tätningshastigheten är fast vid 33 burkar per minut, produktionen är automatiserad. Vilket förbättrar produktionseffektiviteten och sparar arbetskraftskostnader. Datumskrivarens kvalitet är bra, enkelt underhåll.